Är du laddad, Erik? Ja, och så andra så. Ja, det är gött det. Sen då? Efter det då? Ja, men... Ja. Var det gött eller? Nej. Jag måste fan gå ombord nu och kröka så fan vad packar. Sen då? Sen får jag gå ombord igen liksom. Jag är så jävla packad. Jag har inte packat. Vadå liksom? Vad fan är kör vi liksom? Vad fan är med dig? Det var att du filmar med mig. Och det var att jag knappar med din mobil. Och att du slängde mellan mina händer och låtsas att det hamnar. Och den är det borta nu. Vad har du den här? Ja, det där var tråkigt. Jag tycker att sluta filma med det. Ja, okej. Okej. Ta snabben då. Där var det. Det var